Flickorna. Flickorna låg i askan. Ja, men det är bara två barn. Här. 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 Men när det ska krökas i tid. Ja. Nej, börja sätter vi stil. Ditt lilla kry. Jag pratar ju inte, vi började forma sig. Ligger de på målet? Det är botten är fattigt för folk också. Bertil? Nej, tack, det är bra. Min kopp eller vad? Du har annars här i... Luktar det? Den är så mätt, så vet. Jaha, är det någon? Det finns kaffe.